Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway. Det är bra att göra, att stretcha efter ett pass för att tänja ut musklerna som kanske är lite spända efter att ha tränat mycket. Och det är bra avslappningsmoment också. Man sitter en stund och tar det lugnt och låter kroppen återhämta sig innan man ska vidare till nästa grej. Och så kan man ju själv avgöra hur, vart någonstans på vaden man vill stretcha. Det känner man lite själv. Mm. Om man, hur högt, hur mycket foten går upp och sånt där. Den här är bra för här kan man också välja. Är man väldigt stel så behöver man inte ställa sig så här nära väggen. Nej. Utan då kan man vara lite snällare. Så kan man känna, men idag är jag väldigt rörlig så då kan jag komma upp. Okay. Höftböjaren går liksom uppifrån magen hit ungefär. Okay. Och den fäster i lårmusklerna. Okay. Och det är den du jobbar med när du böjer ditt knä. Får man sätta sig ner på knä. Och helt enkelt lägga sig som ett litet ägg eller skal eller vad man kallar det för. Är du vän mot mecka nu då? Det vet jag inte. Och så kan man skjuta upp ryggen lite. Som en katt. Kroppen fungerar lite konstigt ibland. Men även om man har ont på ett ställe så behöver inte det betyda att det är där problemet sitter. Rygg och mage och det, bålen helt enkelt kallar man det för. Det är minst lika delaktigt som benen när man springer. Det är de som hjälper till att hålla emot alla krafter. Så att de tar också mycket stryk så måste också få vila lite och återhämta sig. De flesta vet hur man stretchar och att man borde göra det, men de gör det inte. Allt ska gå så fort hela tiden. Man ska springa fort, man ska göra allting fort. Och så glömmer man att man måste faktiskt ibland göra saker långsamt också. Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway.